Välkommen till Telia nummerupplysningen. Telia 118 118. Ja, hej nummerbyrån. Hej. Kjell här. Nummer till Volvo. Volvo AB. Volvo AB låter alls utmärkt. 590000. Ska jag koppla det ingår? Volvo personerna, god middag. Oj, vad du kopplar fort här nu. Ja. Hallå? Hallå? Ja, hallå ja. Nu är det 3 stycken inne på linjen, jag har inte kopplat än. Vart har du kommit? Du är Volvo 6L. Ja, nu måste det bli något fel, för jag har nummerupplysningen och den andra. Då är det något som är fel här. Nej, det, vänta, det är inte fel. Det är inte fel, han är med, det är bara det att vi är 3 stycken. Jaha, jag hör det. Jag skulle ju till Volvo. Ja, jag kopplar dig nu, varsågod. Kopplar du nu till Volvo, ja? Ja, ja då, det är Volvo här. Jättebra, för att jag sökte Volvo här. Okej. Okay. Volvo personvagnar. Nämen, hallå. Hallå. Mm. Ja, du är en till på tråden här. Ja, du är Volvo 6L. Nu så försvann hon. Har de kopplat bort henne? Vem var det du sökte? 118 Britt-Marie. Ja, hejsan. Nej. Volvo, du är på nummerupplysningen nu. Jaha. Ja, du är fortfarande. Nej, men du, det är något som är fel. För du är Volvo 6L också här. Nej, jag ska ha numret till Volvo. Jaha, men jag lägger på nummerupplysningen för att se om du hamnar på Volvo där. Då. Nej, du ska ta reda på numret till Volvo. Ja, men du är Volvo 6L. Det har blivit något galet här. Ja. Du, hallå. Strul. Ja, hallå, koko här. Konstigt. Du, det blir så mycket. Jag får ta en lunch här på det här. Du får nog göra det. Ja, tack, hej. Hej.